God morgon! Jag har precis skrapat dagens lucka i Triss-kalendern och idag var det ingen sån här klassisk pengavinst, utan idag var det en sån här symbol som man ska samla här nere. Och det här är klockor. Då ska vi se vad man kan få. Skrapar man fram med 3 klockor, då vinner man 1000 kronor, det vill jag göra. Eller gärna en miljon. Jag ska ju inte bara ha lyxkalendrar här, jag vill ju bli rik också. Det hade ju varit kul att känna hur det känns. Välkommen till lucka nummer 2. I gårdagens kalender så fick jag de här produkterna. Det här serumet och den här lilla flaskan, och jag har ju kollat upp de här nu vad det är för någonting, och jag har även testat det här serumet och jag gillar det verkligen jättemycket. Det här är alltså ett svenskt märke som heter Verso, och det här ska ju då ha en massa trevliga och välgörande ingredienser, bland annat peptider och sådär som ska minska puffighet och mörka ringar och sånt där. Så det var jättetrevligt att få veta att det här var svenskt. Och den här flaskan, det är mycket riktigt en toner. Och den doftar lotusblomma och citrus. Och den är ekologisk, den innehåller inget vatten, utan det är aloe vera. Och så är den baserad på deras egen fermenteringsmetod. K-Beauty är ju så spännande för att de har ju tagit fram en metod som heter 7 Skin Method. Och det betyder att man ska lägga på typ sån här toner, eller ja, man kan alternera toner och lite andra ansiktssprayer och sådana här tunna produkter för ansiktet i 7 lager till man mättar huden så att den blir väldigt återfuktad. Och ja, jag tänkte att jag skulle steppa upp mitt hudvårdsgame lite grann. Det är därför jag har köpt de här produkterna. För att jag har under alla år hållit mig väldigt, väldigt enkel. Jag har köpt bra men väldigt prisvärda produkter och använt väldigt få produkter. Men jag märker att min hud kräver lite mer, så att det känns så spännande att få dyka ner i just det här. Och den här 7-lagersmetoden, vi kanske kan testa den då jag får lite mer produkter, då vi har öppnat fler luckor. Men nu öppnar vi dagens lyckolucka. Och det är ju den här kalendern. Nummer 2, det känns som att det är någon liten sak i den här. Jaha, det är någon zebra. Oh, det är från Sisley. Jo, jag tackar jag. Vad kan detta vara? Aha, undrar om det är något kontur, eller är det någon läppprodukt kanske? Det är en läppprodukt och den är väldigt så här nude, och jag gillar den faktiskt. Jag gillar den mycket. Jag gillar inte att ha mycket färg på mina läppar. Jag vet inte varför. Det är bara så jag är, okej? Okay? Den här gillar jag jättemycket. Italienska Sisley. Vad kul! Och så kör vi nästa kalender från Pamisa. Ska vi se vart det var jag öppnade. Det var den här det inte var några luckor på. Ja, där ska vi se. Det är någon tub av något slag. Organic Flower Foaming Gel. Det är alltså någon duschkräm. Det mesta står ju på koreanska här, så det är inte helt lätt att tyda vad det står. Mm. Jättefräsch den här också. Ja, jag kan tänka mig att jag kommer att gilla mycket i den här kalendern.
Det är verkligen min cup of tea det här. Det är liksom fräscht, det är såna här naturliga dofter som är väldigt, det är mycket citrus och lotus och ja, den här ska jag testa, väldigt kul. Och så har vi ju då den här goda kalendern. Jag kan säga att Patrik, han var inte missnöjd med sitt köp. Han fick ju smaka. Och ja, han tyckte nog att det var precis lika gott som jag tyckte. Ja, han drog av någon liten svordom där faktiskt också. Nu ska vi kolla vad som är i dagens lucka. Jag har kollat ut att det här är tvåan. Efter det här så ska jag kolla på julkalendern på TV. Kollar du årets julkalender? Den något kleptomaniska familjen Knyckertz. Jag älskar julkalendern. Jag vet inte vad det är med mig i mitt 51, snart 52-åriga hjärta. Älskar julkalendern, blir som ett barn. Nu ska vi se här då. Här i är det något chokladigt igen. Ja, det var flera stycken den här gången. Vilken tur, då slipper vi ju dela. Och i dagens lucka kan vi läsa att det ska vara någon form av nötkrisp. Hör du, krispa? Mm. Jag älskar ju nötter. Den här är också lite salt. Han kör mycket med salt har jag sett. Det är ju väldigt gott i choklad. Det här är någon sorts mjölkchoklad. Det är hasselnötter. Och inuti är det någon... ja. Någon god nötig grej. Mm. Så god. Yum, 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 yum. Vad kul att du hängde med på lucka två. Vi ses imorgon. Hej då! Merry Christmas to everyone.